Se om ljudet funkar nu då. Yes! Hallå allihopa! Challis här, hur mår ni idag? Jag mår bra, jag är trött som fan. Jag har varit uppe typ hela natten. Sov någon timme in på små timmarna. Ursäkta att håret står åt alla håll. Det är inte otvättat och inte oborstat heller. Det blir bångstyrigt som fan när det är fuktigt ute. Och ja, just nu så sitter jag hemma hos Sissi. Är ni henne? Lite snabbis. Så, och hon vill inte prata så hon sitter bara här bredvid. Hon är lite blyg inför att prata inför kamera, så det får ni respektera. Så. Hon bara sitter här bredvid. Ja, jag tänkte bara lämna in en liten hälsning och tala om att allt är bra med mig. Det är folk som har frågat hur det är med matförgiftningen och det. Ja, du ska gå ut nu. Ja, hon ska gå ut på balkongen. Jo, allting är bra med mig efter omständigheterna som sagt. Jag mår lite bättre men jag har fortfarande lite svårt med lagad mat så jag blir bortskämd med melon här istället. Så att jag får i mig någonting. Men ja, så vad gör vi då? Sätter mig till rätta här på något sätt. Och så kanske flytta på kameran så att den hamnar rätt. Så. Idag är jag som sagt hemma hos Sissi och det är för att vi ska ha skrivardag idag. Eller vi har börjat, det har gått jättebra redan. Hon är jättefixad och fin, jag är totalt ofixad för att jag orkar inte helt enkelt idag. Och jag tänkte berätta lite grann om hur det har gått till för oss med den här boken, för det är folk som har frågat. Det började bara med en idé om vi skulle skriva någonting som var baserat på oss själva, fast med lite fantasiinslag liksom. Eller mestadels fantasiinslag, men ändå att det är baserat på lite verkliga tankar och händelser och känslor. Och då började vi med att vi köpte en likadan sån här bok. Så där har vi då skrivit upp våra idéer. Så att vi jobbar på det här sättet. Jag ska visa er. Nu så ska jag inte visa namnet här då. Men så här har vi i alla fall gjort när vi började. Och står det här gemensamt verk och så idé 1. Då står det ju här precis vad vi har tänkt oss. Och första scenariot och allt det där. Och det vi har kommit fram till hittills, eller så långt som vi har hunnit det, är att Trini och Joni, de kommer båda två att mötas redan på Arlanda första gången, utan att de ens vet om att de ska träffas igen. Sen kommer de att mötas återigen i Australien, av en slump samlar de på samma plats och där så kommer de att fortsätta träffas hela tiden under de mest märkliga företeelser. Och där har vi redan kommit på en hel del grejer. Som bland annat borttappade väskor, kan man säga, är ett inslag i det hela. Och dessutom så kommer vi även att ha en hel del textutdrag från Ted Gärdestads låtar, Ted och Kenneth Gärdestads låtar. Och det är för att de här två karaktärerna, de ska vara helt tokiga i Ted Gärdestad, det är deras stora musikaliska idol. Och det som är så kul då också, det är att vi tycker också om Ted Gärdestad, men det bästa som är bättre än allra bäst är att vi har fått okej från självaste Kenneth Gärdestad själv att faktiskt kontakta hans förlag då och alltså Universal Publishing och faktiskt ansöka om att få använda de här texterna. Och vi har pratat med dem och de säger, är det okej för Kenneth så är det väl okej för oss, men det är den lagliga vägen, ni måste ha tillstånd och det kostar lite summa pengar. Så att det känns kul. Så nu kommer vi bara att köra på. Vi har skrivit ett kapitel här redan och vi kommer fortsätta sitta och spåna. Men jag fick en liten rolig idé. Och för jag såg att Sofie Sarenbrant, en författare som jag gillar, hon hade gjort så här förut. Ursäkta mig. Och det var att när hon skrev Tiggaren så bad hon sina bloggföljare och Facebookföljare att komma med förslag på namnet på den här tiggaren. Och då fick jag en liten idé att kanske ni skulle ha något roligt förslag på vad som skulle kunna hända Trini och Joni under den här berättelsen. Någon liten grej, kanske att de träffar någon fyllbult så vi slår ihjäl dem. Trini hamnar i slagsmål och slår till någon med peruken. Eller kanske blir nästan uppäten av en haj eller blir kär en badvakt eller Joni träffar någon eller vad som helst. Har ni några så här små roliga idéer så kom med de idéerna i så fall, se om vi kan använda det.
Och i utbyte mot deras så kommer vi i efterorden på boken att faktiskt tala om från vem det här roliga inslaget kommer. Så det blir som en liten tävling, tänkte vi, om det nu dyker upp någonting som vi tycker att vi kan använda. Men det vore kul att se liksom hur era fantasi är också. Och lite sådär. Så ja, nej men, brainstorma, kör på. Kommer ni på någonting roligt så skriv ner det. Så får vi se helt enkelt. Men nu ska vi fortsätta att skriva här. Vi i full gång ska äta upp vattenmeloner, honungsmeloner först. Och så ska vi bara fortsätta skriva några timmar till och sen så är det väl klart för idag. Men ni får ha det bra så länge, så hörs vi. Puss hej.